Nu ska jag berätta lite om grön optimering. Vad är det för någonting? Jo, det är ju optimering där man har med miljön i målfunktionen oftast. Det vill säga, man vill inte bara tjäna snabba pengar utan man vill göra någonting som är bra för miljön. Självklart är det så att optimering är ett generellt verktyg. Man kan optimera precis vad som helst. Man kan ha vilken målfunktion och vilka bilkår som helst. Men faktum är ju att om man tittar i litteraturen så är det oftast ekonomiska, ganska kortsiktiga ekonomiska aspekter det handlar om. Att gå med vinst på ett ganska enkelt sätt. Här är några exempel på optimeringspublikationer där man har tittat lite mer på miljön. Det kommer mer och mer. Och jag förväntar mig att ni kommer att bidra till det här i framtiden. Men här är några exempel då. Först en lista på vad jag ska prata om. Laddbar hybrid elbil, som ju är kopplat till en vignett. Utbyte av gamla vindkraftverk. Man kan byta delar i ett vindkraftverk. Handelsresande är ett klassiskt problem. Frågan är bara vad man har för målfunktion där egentligen. Design av en försörjningskedja. Placering av oönskad anläggning som är lite annorlunda jämfört med de lokaliseringsproblem som vi stött på tidigare i kursen. Minimering av bränsleåtgång för tunga lastbilar är ett klassiskt exempel som finns där hela tiden. Vintervägar är ju en intressant sak. Man måste ju då preparera dem så att säga för att de ska vara farbara. Och hur man kör med fordon överhuvudtaget för att minimera utsläpp. Och så har vi något som man kan kalla för intelligent trafikflöde. Ska jag tala om vad det är. Habitatnätverksgenomsläpplighet ska jag också prata lite om. Dimensionering av en bussflotta. Framtidens gruvor. Vet ni säkert inte vad det är, men det ska jag berätta om en liten stund. Åkeriets optimeringsproblem. Optimering i lastbilsfarthållare och ruttplanering inom eller för hemtjänsten. Och de här sista här har jag, de här exemplen jag har fått från kollegor. Så om vi börjar med laddbar hybrid elbil. Det är då en laddningsbar elbil av hybridtyp. Den heter Plug-in Hybrid Electric Vehicle, PHEV. Även kallad laddhybrid. Och den har både en elmotor och en bensinmotor. Batteriet som man har till elmotorn kan laddas upp vid inbromsning. Man kan också ladda batteriet via ett vanligt eluttag. Fullständig laddning av batterierna tar flera timmar. Det finns snabba laddstationer, men även där så tar det tag. Det går inte lika snabbt som att tanka bensin. Och vi ska tänka oss en körtur och så antar man att man har laddat batteriet fullt innan körturen. Och vi laddar inte under den här färden. Utan batteriet måste räcka till. Och sen kan man tänka sig då att vi har olika funktionssätt för den här motorn. 1. Man kör bara på el. Det är ju miljövänligt och troligtvis billigare. För el är faktiskt billigare än bensin. Den andra extremen är att man kör bara bensin. Om man till exempel har gjort helt slut på batteriets laddning så är det enda möjligheten. Sen har man då två varianter av blandad körning så att säga, där man använder både bensin och el. Och en av dem så behåller man laddningen på batteriet genom att fylla på så att säga med bensinmotorn. Och den andra så har man bestämt att laddningen ska minska. För det är ju så att när man kommer fram till sitt mål, då har man säkert möjlighet att ladda batteriet. Och då är det liksom inget värde att ha laddning kvar i batteriet, utan det kan lika gärna vara i princip tomt. Så därför, om man vet precis hur långt man ska åka, så kan man då bestämma att nu ska vi minska laddningen här så att det tar slut när vi kommer fram. Så vi inte använder onödigt mycket bensin. Det är det hela går ut på. Så vi har olika funktionssätt som man kan ställa in på motorn. Och till exempel om man gör slut på laddningen för tidigt så måste man använda massa bensin under resten av färden. Och om vi inte använder batteriets laddning helt så har vi använt för mycket bensin. Kan man också argumentera för. Vi tittar på en situation där man vet precis vilken väg man ska åka. Och då är det ju så att det är olika typer av väg. Det kan vara motorväg, det kan vara
bred väg på landsorten. Det kan vara smal väg på landsorten, massa kurvor och grejer. Och sen kan man vara inne i stan och köra. Och allt det här ger ju olika förhållanden för hur en bensin- och en elmotor fungerar. Så vad vi gör här är att vi tar och delar upp den här sträckan som bilen ska köra i små bitar. Som är någorlunda homogena, det vill säga de har samma karaktäristika. Tanken är här att man ska ställa in motorn på samma sätt under en hel sån här liten del. Men att det är liksom avgörande skillnader mellan delarna. Så att det kan vara idé att man, om man kör på motorvägen en liten sträcka och sen kommer in i stan, så ska man ställa av motorn och köra på ett annat sätt in i stan. Och man kan beräkna hur mycket bensin som går åt för alla de olika framdrivningssätten för varje typ av väg. Och likaså hur mycket av laddningen som går åt. Det vill säga hur mycket batteriet minskar i laddning per kilometer. Och vad man kan göra här då är att man löser alltihopa med dynamisk programmering. Så man bygger upp en stegindelad acyklisk graf, sånt som man sysslar med i dynamisk programmering. Där varje nod motsvarar en viss plats på vägen och en viss laddning av batteriet, diskretiserat till vissa nivåer. Så att vi tar först del 1, sen del 2, sen del 3 av vägen. Och efter varje del så har vi då en viss batteriladdning i vår plan. Så att man kör en viss vägdel med ett visst funktionssätt så betyder det att man förflyttar sig framåt ett steg på vägen. Men att batteriet förändras. Antingen är konstant eller också minskar det. Och sen har vi då en viss kostnad för det här också. Och kostnaden baserad på bensin. Och det här är då ett optimeringsproblem som man faktiskt kan lösa. Om någon skulle tycka att det här är ett väldigt spännande problem och skulle vilja jobba med det mer, då skulle ni kunna läsa kursen TAP61, som är en fortsättningskurs för optimering. Det är mest EMM-studenter som läser den, men det har även förekommit att IT-studenter har läst den. För där har jag ett projekt där ni helt enkelt ska implementera detta. I MATLAB eller Python eller något annat. Så ni ska implementera en dynamisk programmeringsmetod. I den kursen jobbar man i grupper om 4 personer och på kursen innehåller 4 större projekt varav det här är ett. Ett problem som är intressant är när man ska byta ut gamla vindkraftverk. Vi har en vindkraftspark som det står flera olika vindkraftverk där och man byggde det en gång i tiden. Nu har det gått rätt så många år och man har betydligt nyare och bättre vindkraftverk. Så att man vill ta bort de gamla och sätta dit några nya. Men grejen är att de nya vindkraftverken är större än de gamla. Så att man kan inte bara ta bort ett gammalt och sätta dit ett nytt. Utan man måste ta bort flera gamla för att sätta dit ett nytt. Och då får man ett litet optimeringsproblem här. Variablen man använder här är XIK som är 1. Om ett visst vindkraftverk av storlek K ska finnas på position I. Och så får man följande optimeringsmodell som är ett heltalsproblem med de här 0,1-variablerna x, y, k. Vi får en kostnad här för varje storlek av ett vindkraftverk. Kostar fk. Det kan bara stå en storlek på varje plats, givetvis. Så summa k, x, y, k är mindre lika med 1. Här har vi då kopplingen som säger att ett nytt vindkraftverk är större än de gamla. Så att om vi sätter dit ett vindkraftverk i position J här. Så måste vissa X, I, K vara 0. Det vill säga det får inte stå någonting i de andra positionerna. Och relationerna anges då av den här koefficienten A, I, K. Som talar om att om man placerar ett nytt av storlek K på plats J. Så kommer vissa andra positioner att omöjliggöras. Där får man inte plats att bygga någonting. Här har vi en mängd stora i som är sådana som måste bytas ut. För de är så gamla, de funkar inte längre. Och här har vi då ett budgetbevillkor som försöker då se till att vi inte använder för mycket pengar för den här operationen. Och då har vi då installationer här av nya, större vindkraftverk. Och sen har vi då de som står kvar av den första storleken.
Det kostar liksom ingenting. Och, ja. Så får man då det här bibelkåret som ser till att just budgetvillkoret inte överskrids. Det här är en linjär 01-modell som inte är så fruktansvärt stor och som man ganska lätt kan lösa med till exempel GLPK. Ett annat problem som också berör vindkraftverk är om det går sönder någon liten komponent så måste man byta den. Så att då får man åka dit och byta ut den här prylen. Problemet är att vindkraftverken står inte inne i stan bredvid lagret av reservdelar utan de står ute i skogen. De står uppe på fjället eller de står i havet, långt ute på havet. Vilket betyder att transportkostnaden blir väldigt hög. Det kostar väldigt mycket att ta sig till det här vindkraftverket. Och att då bara byta en liten mutter är inte så optimalt. Utan när man ändå är där med sin helikopter så kan man fundera på om man inte skulle byta lite fler prylar. Här räknar man med någon slags förväntad livslängd på komponenter. Så man vet om en komponent kommer att gå sönder snart. Det är ju inte säkert, men i alla fall. Så då har vi variabler här som är XJT som är 1 om komponent J byts vid tidpunkt T. Och 0 om inte. Och så har vi en hjälpvariabel här. Nämligen om någonting överhuvudtaget ska bytas vid tidpunkt T. För då är då måste vi åka dit, så att säga. Om ingenting ska bytas åker vi givetvis inte dit. Och då kan man få följande optimeringsmodell här. Om vi börjar titta på det här bildkort, bildkort 1, så ser vi då att om man ska byta komponent J vid tidpunkt T, det vill säga XJT 1, så måste ZT vara 1. Det vill säga, då måste vi byta någonting, eller då kommer vi att byta någonting vid tidpunkt T. Och här uppe har vi en kostnad, står D här. Är en stor kostnad för att byta någonting. Det vill säga, här har vi då den här transportkostnaden med helikopter eller vad det nu är till vindkraftverket. Så varje tidsperiod man ska byta så måste vi åka dit. Men om alla XJT är 0 för ett visst T så blir ju ZT 0 eftersom det kostar så mycket. Och då behöver vi inte åka dit. Och här har vi ett intressant bildkår som mäter från L plus 1 till L plus TJ. Där TJ är förväntad livslängd hos komponent J. Och det här bildkort säger helt enkelt att under en period från 1 till TJ så måste vi byta den här komponenten någon gång. För det XJT ska vara större än lika med 1. Och L här är ju då starten på den här tidsperioden som kan varieras. Och sen är det inget mer. Sen ska X och T vara 0-1-variabler. Så här är det linjärt. 01-modell som också inte är jättestor utan det beror ju lite på hur många komponenter man beaktar här om, men det är lösbart i alla fall det här problemet. Poängen här är att vi har en stor fast kostnad att byta någonting överhuvudtaget vid tidpunkt T och därför kommer man välja att byta flera komponenter samtidigt. Man tjänar på att samordna aktiviteterna. Ressträckor för handelsresande. Handelsresandeproblemet känner ni till väl. Många företag har handelsresande fast nu för tiden så kallas de för säljare som åker runt med bil och marknadsför och säljer produkter. Kostnader här är då reseersättningar till de som åker runt och miljöförstöring. Speciellt då koldioxidutsläpp. Man kör omkring med bil fram och tillbaka. Många företag, i alla fall det här företaget, tyckte att certifiering enligt en miljöledningssystem ISO 14001 är en värdefull merit som man gärna nämner för kunder att vi är ett miljövänligt företag. Man vill inte direkt gå in och tala om för säljarna exakt hur de ska köra. Det funkar inte så bra med människor att styra dem så detaljerat utan man vill att de själva ska hitta sina turer men ge dem vissa ramar. Vad man vill göra då är att man beräknar en gräns för hur mycket en säljare ska resa under en månad. Och det är ju givetvis baserat på kundernas geografiska placering och säljarens hemstad. Och sen så att säga utmanar man säljaren att komma under denna gräns. Ett problem med det här problemet var att det tar flera dagar att besöka alla kunder så det är inte en rundtur. Utan det blir en rundtur per dag för säljaren åker hem varje natt.
Så att vi tar ett handelsresande problem och sen utvidgar vi det här genom att ha flera tidsperioder. Och så har vi lite extra villkor också. Och så ska man också bestämma vilken dag en kund ska besökas. Så om en säljare åker runt i 3 dagar så har man då 3 turer. En tur dag 1, en tur dag 2, en tur dag 3. Och vilka kunder ska tillhöra dag 1-turen och vilka ska tillhöra dag 2-turen. Så det är ett ruttplaneringsproblem på det sättet. Här försöker man då lösa det här med Cplex, som är då en standardprogramvara. Det är ungefär som GLPK, fast kommersiellt, väldigt dyrt och betydligt mer effektivt. Men det var inte tillräckligt effektivt, det tog alldeles för lång tid. Så att vad man gjorde här var en konstruktiv heuristik för att bygga upp tillåtna turer, följt av lokalsökning och en genetisk algoritm för att förbättra lösningen. Och det var en exjobbare som gjorde det här, som heter Johan Tostersson för övrigt, 2008. Så här har vi då ett handelsresande problem som är lite extra krångligt, som då har det här miljö som någon slags ledstjärna, att man vill vara miljömässigt bra. Här har vi ett annat exjobb som gjordes för ett tag sedan av Emily Rabba. Supply Chain Network Design at Lantmännen from a Cost and Environment Perspective. Lantmännen, vet ni säkert vad de sysslar med, liksom säd och sånt. Och den här modellen inkluderar bondgårdar, det inkluderar silos samt kunder och transporter mellan dessa. Grejen är att man funderar på att lägga ner en silo. Och så kan man också fundera på att börja använda järnväg för transporterna, för de har ju skett med lastbilar tidigare. Och detta blir ett flervaruflödesproblem, för det finns inte bara en enda sort säd, utan det finns olika sorter som man inte får blanda. Och det finns ju tid här också. Och sen finns det olika typer av lastbärare som det kallas, nämligen man kan köra lastbil, båt eller järnväg. Så det blir en väldigt stor modell. Så en typisk variabeldefinition i den här är XIJKT, som är mängden av spannmålsort I som skickas från bondgård J till silo K under tidsperiod T med lastbil. Så ni kan förstå att det blir väldigt många variabler. Jag kommer inte att visa er hela modellen här. Och man kan också ha YIKT, som är lagret av spannmålsort I silo K under tidsperiod. Så det är också ett lagerhållningsproblem, så att säga. Och målfunktionen innehåller summan av alla transportkostnader samt summan av alla koldioxidutsläpp från transporterna. Så därför har man då ett miljöperspektiv här, att man vill inte släppa ut onödigt mycket koldioxid. Och man hade data från 2007 med året uppdelat i 12 tidsperioder, en månad var, för södra halvan av Sverige och 27 varusorter. LP-modellen fick 5 miljoner variabler, lite mer, och 300 000 bivillkor. Men det tog bara 8 minuter att lösa den med de här kommersiella AMPL, som är en kommersiell variant av GMPL, och Cplex, som är en kommersiell variant av GLPK. Så att det finns kraftfulla program som man kan använda här. Annars skulle man kunna tänka sig att en sån här modell är omöjlig att lösa, men det var den alltså inte. När man transporterar farligt material så måste man beakta olycksrisken. Om det blir en olycka så kan det här farliga materialet komma ut ur bilen och det kan spridas och det kan orsaka skador på miljö och människor. Och det är inte bra. Och om man då har tänkt använda en viss väg och sen kanske den är olämplig, om det är dåligt väder, om det är snöfall, så kan det bli väldigt halt eller något. Det kan vara vägarbete där eller kan ha skett en olycka. Så måste man hitta en annan väg. Och därför så kräver man då att vägarna ska uppfylla en viss krav på olikhet. Så man ska planera för flera olika vägar här. Så att man kan inte ha en väg som går precis samma som den andra vägen och sen bara skiljer på ett ställe, utan man vill ha olika vägar. Det är också så att om man kör samma väg varje gång så är det ju ganska hög risk att det händer någonting någon gång på den vägen, medan det är noll risk att det händer något på någon annan väg. Så på det här sättet så sprider man riskerna för olika
platser så att säga. Och här har vi en publikation då som handlar om det. Och vad man gör här är inte speciellt avancerat. Man hittar en billigaste väg, sen ökar man kostnaden på alla bågar som ingår i billigaste väg och hittar en ny billigaste väg. Då blir förhoppningsvis inte samma bågar i den lösningen. Sen kan man också tänka sig att den billigaste vägen går genom en viss nod som man kan kalla för gateway. Och om man då väljer en gateway som ligger långt ifrån den första gatewayen så kanske man får en helt annan väg. Så du har två olika metoder här för att hitta olika vägar. Vi har pratat om lokaliseringsproblemet tidigare i kursen och där vill man ju gärna att fabriken ska ligga så nära kunderna som möjligt för att minimera transportkostnaderna. Men om vi har en så kallad oönskad anläggning, någon som luktar illa eller är farlig, sprider gift eller något annat, då vill man inte ha den närheten. Så att ingen vill ha den här i närheten. Var ska man då placera denna oönskade anläggning? Då har man då tänkt att man ska minimera den totala avskyn eller motviljan hos invånarna i den regionen. Men sån där målfunktion. Sen är bara frågan hur det här uttrycket ser ut. VI är anger hur viktig plats I är, den vikt. Det kan till exempel vara antalet invånare i stad I. Man tycker att det är värre om man ställer till något i en stad som har 1 miljon invånare än en som har 1000. Och sen har man det här repulsion, LP står för repulsion, som man räknar ut på det här sättet. Som baseras på avståndet, D här, och sen diverse konstanter och sen en exponential funktion under blockstrecket. Så det här blir ju väldigt olinjärt. Och det är inte konvext heller. Och lösningsmetoden man använde då i den här publikationen här var att dela upp den geografiska regionen i mindre bitar. Och man kan se det som någon typ av trädsökningsmetod då. Att dela upp området är en förgrening. Lastbilar, tunga lastbilar, använder väldigt mycket bränsle. Och många lastbilar, långtradare, är mycket tunga i förhållande till motorstyrkan. Så att när man kommer till en backe så blir det besvärligt. Det är ju så att när man kör bil så är det när man accelererar som det går åt mest bränsle, mest energi. Så att accelererat fordon är något som man inte helst vill. Så i det här fallet så tittar man på en känd vägsträcka och så ska man hitta då en optimal plan för hur fort man ska köra. Så baserat på hur vägen ser ut så kan man ha en dator i bilen som är försedd med en GPS-enhet så man vet hela tiden var man är någonstans. Och så kan man optimera då. Och man vill minimera energikonsumtionen. Och här har jag två stycken licentiatavhandlingar då, från Linköping båda två. Så att om man kommer till en backe snart så kanske man ökar farten lite försiktigt innan man kommer fram till backen. Och resultatet här är i princip då att man kan minska bränsleåtgången utan att öka restiden. Vilket är väldigt bra. Man reducerar antalet växlingar. För det är också så att växlingar gör att det går åt mer bensin. I praktiskt sett så är det många lastbilsförare som gör så att när man kommer fram till en uppförsbacke så växlar man ner och börjar köra på en lägre växel så att motorn går upp i varv. Och oftast när man kommer fram till här så är den inte optimal. Man behöver inte göra så, utan om man istället kan öka hastigheten lite försiktigt innan man kommer fram till backen så sparar man bränsle och energi. Vintervägar är ju en klass för sig så att säga, för där finns ju jättemycket. När det har snöat massor så måste man ta bort snön, när det har kommit is och halka så måste man salta och sen kanske man måste sanda lite. Har det varit väldigt halt en vinter och man sandat mycket så måste man ta bort sanden på våren. Och allt detta innebär att fordon måste köra fram och tillbaka på våra gator och spy ut avgaser, vilket jag inte tycker om. Och det handlar om trafiknät, grafer, så gatunätet ser ut på ett visst sätt. Och frågan är när och i vilken ordning som de här olika vägavsnitten åtgärdas.
Och som jag nämnde, de här fordonen som man använder för till exempel snöröjning, det kan ju vara stora traktorer eller något annat. De är inte de mest bränslesnåla varianterna, utan de förbrukar mycket bränsle och ger stora utsläpp av avgaser. Det har ni säkert känt om ni har stått vid en gata som när du kör förbi en snöplog. Det här finns ju starka kopplingar till brevbärarproblem, nämligen att alla vägsträckor ska röjas. Men här har man ju oftast flera olika fordon som går olika fort och kan göra olika saker. Och så finns det en massa komplikationer i det här problemet om man verkligen ska titta på det i detalj, nämligen det finns gångvägar, cykelvägar, busshållplatser med mera. Det är ett forskningsområde som jag har hållit på med i många år. Och det är väldigt svåra optimeringsproblem här, kan man säga, om man försöker göra allt detaljerat. Fordonsrutning för att minimera utsläpp. Här har vi då fordon som ska starta in därpå och gå runt och leverera varor. Last till flera olika kunder på olika platser. Det är ett klassiskt ruttproblem det här, för då brukar man bara minimera körd sträcka. Men om man verkligen tittar på avgasutsläppen så blir det en olinjär målfunktion som man inte brukar få annars. Så här har vi någon funktion här för vad utsläppen blir. Om man kör från kund I till kund J. Och då har vi sträckan här från kund I till J som är DIJ. Och sen har vi då hastigheten, vi ingår här också. Man dividerar med den i kvadrat. Och här har vi hastigheten i kubik. Och så. Så att det här blir en olinjär, ganska otrevlig funktion faktiskt. Och konstanten här beror ju på vad det är för typ av fordon som vi kör här. Sen bara några exempel på vilket värde man skulle kunna ha på de här koefficienterna. Sen när man har då det här VIJ då, som är då utsläppet, så tar man med det här i målfunktionen, nämligen en kostnad gånger hur många fordon av typ K som kör på länk IJ gånger den här funktionen då, som är den här olinjära funktionen. Det har publicerats i den här artikeln. Grön logistik är liksom ett lite större begrepp här, som i princip handlar om att producera och distribuera gods på ett hållbart sätt under hänsyn till miljöer och sociala faktorer. Reverserad logistik, reverse logistics, handlar om en produkts hela livslängd. Vanlig logistik handlar oftast om hur man levererar ut varor till affärer eller kunder och sen slutar det där. Men här bryr man sig om hur man återanvänder eller kastar varorna på lämpligt sätt. Det vill säga, man måste ta hand om skräpet efteråt. Det är ju en genomgående grej inom miljötänk att man kan inte strunta i den biten, utan den är också väldigt viktig. Avfallshantering är ju inte speciellt trevligt. Det finns avfall som är farligt, det finns avfall som är väldigt otrevligt, det mesta av avfall luktar illa. Men om det är väldigt farligt avfall så får man speciella problem, så att här finns det optimering som behöver göras. Och den generella slutsatsen man har inom de här områdena är att man kan vinna väldigt mycket på om man gör en bättre plan, en bättre planering. Det finns en hemsida här som innehåller sådana intressanta grejer. Här är ett litet specialproblem. När man bygger nya vägar, nya stadsdelar och så vidare, då stycker man ju upp landskapet i delar. Om vi tar en motorväg som bästa exemplet, då delar man ju på landskapet. Och det är inte så lätt att ta sig över från den ena sidan motorvägen till den andra sidan. Och om man då är ett litet djur så kan det vara besvärligt. Så att om ett djur som brukar gå fram och tillbaka mellan två olika områden får stora problem om man bygger en motorväg tvärs över. Och vissa djurarter måste ha ett tillräckligt stort habitat, det vill säga ett tillräckligt stort levnadsområde. Annars kan det bli, ja, fint ord, reducerad genetisk diversitet, det vill säga inavel, om man har en isolerad population. Och vad man kan tänka sig då är att man installerar korridorer som tillåter djur att ta sig mellan annars isolerade områden. Man kan bygga en liten viadukt, en bro eller en tunnel. Och ni har säkert sett exempel på det, på små tunnlar som är så små så att bara grodor och annat kan ta sig igenom. Varje område då som man kan tänka sig att djur vill ta sig mellan är noder. Och korridorerna som länkar ihop de här är bågar. Och då tänker man sig att en individ av en art befinner sig i ett visst område I och försöker använda korridoren IJ för att komma till område J. Men vid sannolikhet så går det inte, den här individen ger upp försöket och återvänder.
kom ihåg att vi pratar om djur, så det är inte så jättemycket planering här, utan de knallar iväg och går inte, så går de väl tillbaka igen. Sen så finns det också risk för att den individen knallar ut på motorvägen och blir överkörd och dödad. Om inget av detta händer så kommer individen att klara sig och kommer att nå område J. Och här räknar man på något som man kallar för genomsläpplighet, som är att man summerar varje individs förväntade tillryggalagda avstånd inom en korridor innan individen dör. Det är då målfunktionen. Så att om man har XJK är 1, om utbyggnadsalternativ K ska genomföras i korridoren IJ. Här kan man notera att det finns inte jättemycket pengar till såna här grejer, för det inbringar ju inga intäkter. Så därför så är det viktigt att man inte använder för mycket pengar. Så vi har en budget här, budgetvillkor. Och sen ska vi då installera ett alternativ för varje korridor. Och man använder hela utbyggnadsalternativ, 0 eller 1 ska variablerna vara. Och sen kommer det in såna här Markov-kedjor som jag inte vet om ni känner till, men det är i alla fall. Man hoppar mellan olika tillstånd med vissa sannolikheter. Så att man kommer fram till att ett sätt att beräkna genomsläppligheten. Men den innehåller en produkt, det vill säga grejer gånger varandra. Men eftersom vi har 0-1-variabler så kan man faktiskt linearisera en produkt. För 2 0-1-variabler gånger varandra kan inte bli vad som helst, utan det kan man faktiskt fixa till med hjälp av linjära bivillkor. Så har man en linjär heltalsmodell. Och man har löst det för 10 områden, 15 korridorer och 7 utbyggnadsalternativ. Och det tog 3 minuter med Cplex. Så det går. Och här har vi en artikel som skriver det här. Man kan titta på en bussflotta. Det finns olika busstorlekar nämligen. Och så finns det hållplatser och så finns det linjer. Och tanken är att vi ska använda så små bussar som möjligt. Eftersom det är mest gynnsamt för miljön. Det vill säga avgasutsläppen blir så små som möjligt. För den givna mängden transporterade resenärer. Så man antar att man vet hur många som vill åka mellan de olika platserna. Och så vill vi då dimensionera bussflottan utifrån det. Och variabler blir här blir XJK som är 1 om busstorlek I används från hållplats K till nästa hållplats på linje J. Och så minimerar man då koldioxidutsläppen här. Och då får man följande modell. Och här har vi kostnaderna och så va. Och här så har vi bivillkor som är antalet resande. Här är liksom första stationen på linjen. De ska få plats alla som vill resa. Och sen har man lite mer komplicerat bivillkor här som beror på hur många som vill gå på. Men också hur många som klivit av tidigare. Och sen här har vi ett bivillkor som säger att man får inte byta busstorlek hur som helst. Och här har man löst den modellen för Skaraborg. Och där fick man hade 103 linjer, man hade 664 varianter, 2059 bussperioder, 7 olika bussar, busstyper, 2037 hållplatser och 34 312 personer som går på och av bussarna som ska transporteras med dessa bussar. Och då fick man en modell med 388 000 binära variabler och 500 000 drygt bivillkor. Och så löser man det ANPL och Cplex. Och det här var gjort av ekonomer, så att vad man egentligen ville veta var hur ska man göra upphandlingen? Vilka krav ska man ställa? Så därför har man löst den här modellen med olika extra begränsningar som då motsvarar krav som man kan ställa i upphandlingen för att se vad det ger för resultat. Det här är ett intressant exempel på hur man kan använda optimering. Och vissa krav då som man möjligtvis skulle kunna ställa ökade koldioxidutsläppen väldigt mycket, så att kanske man inte skulle ställa de kraven då. Om man bryr sig om miljön. Framtidens gruvor. Vad kan det vara för någonting? Jo, vanliga gruvor. Då gräver man ju i marken och hittar malm och sånt som man gör om till metaller. Men det finns ju redan mycket färdiga metaller. För att det är ju inte lätt att göra järn av malm. Du kanske har sett något järnverk någon gång. Det kräver massor energi. Men det finns ju stora mängder av metaller, koppar och andra metaller, nedgrävda i marken redan. Det finns likströmsnät som man har slutat använda. Det finns stadsgasledningar som man också har slutat använda. Urkopplade växelströmsledningar och ledningar till nedlagda industrier och spårvagnslinjer och gamla fjärrvärmerör och
mera. Det finns massor saker av metall som är nedgrävda i marken. Och under Norrköping tror man att det finns 650 ton sånt. Och det är värdefulla metaller som ligger där. Om det var ovanför marken så skulle man ha tagit bort det här för länge sedan. Men nu ligger det under marken, man ser det inte. Men det kanske kan vara värt att ta hand om. Så att vi vill gräva fram och ta hand om metaller som finns där. Och använda det på nytt igen. För det är ju, kräver ju mycket mindre energi att smälta ner lite metall och göra något nytt av det än att tillverka metall. Så urban mining kan man kalla det här. Där man ser staden som en gruva, för det är ju främst i städer som det finns såna här saker. Till exempel när man ska gräva av en annan orsak på ett visst ställe så kan man då passa på att plocka upp gammal kabel och kraftkabler och sånt. Utvinningen skapar avgaser och andra miljöproblem, men om man tar tillvara materialet på bästa sätt så får man totalt sett lägre koldioxidutsläpp. Det här är ett problem som man gärna vill ha en lösning på. När och var ska man gräva upp gammal metall ur marken? Här är några exempel som jag har fått från en kollega Lars Eriksson på ISY. Man börjar med att säga att det finns och kommer alltid finnas ett behov av transporter, vilket ju man måste faktiskt erkänna att det gör. Exakt hur mycket vet man inte riktigt, men och transporterna är ju inte miljövänliga i sig, utan de har en direkt påverkan på lokala och globala miljön. Och det är faktiskt så att det finns lagstiftning som sätter begränsningar på hur mycket utsläpp ett fordon får generera. Så det är inte bara att man vill vara snäll, utan det finns faktiskt lagar av kolmonoxid, kolväten, kväve, oxider och partiklar, sot. Det blir dyrt att rena utsläppen från motorn. Man måste lägga på grejer och designa på olika sätt. Men å andra sidan får man inte sälja ett fordon om det inte uppfyller de här kraven. Så, design av ett fordon går ut på att ställa in designparametrarna. Hur allting ska se ut. Så att bränsleförbrukningen minimeras utan att man överskrider gränserna för emissionerna, det vill säga utsläppen. Så att i princip så har man ett problem som ser ut så här. Vi ska inte gå in på hur de här funktionerna ser ut, för de är inte jättesnälla. Men det är ett sånt här optimeringsproblem man har för när man ska designa ett fordon. Här har en annan kollega från Chalmers, en doktorerad i Linköping. Ett examensarbete på Göteborgs universitet minskar den miljöpåverkan som uppstår på grund av stadsdelsförvaltningens transporter. Och vad är stadsdelsförvaltningens transporter då? Jo, det är hemtjänst. Och då finns det en vårdplan som talar om vilka vårdmoment som ska utföras hemma hos folk. Då vill man då optimera lite här, nämligen vi ska ha ruttplanering. Man kör runt med bilar. Vilka brukare, som man kallar det nu för tiden, ska man besöka? I vilken ordning och hur ska man köra? Och vilken vårdare ska då serva respektive vårdtagare? Kan man minska körsträckan eller inte? Kan man minska planeringstiden? För att det här kanske ändras varje dag, vem som behöver besök och service. Och då måste man göra en ny plan. Och om man gör det för hand på en stor tavla på väggen så kan det ta lång tid att göra en ny plan. Så kan man använda något bättre verktyg för det där, är frågan. Och frågan också blir då, vilka personer färdas i en given bil mellan två givna platser i trafiknätverket? Och då kan man vara en förare och, eller flera passagerare kan det också vara. Man brukar vanligtvis inte titta jättemycket på vilka som sitter i bilarna, men här måste man göra det. För det är ju de som sitter i bilarna som gör uppdragen. Och hur färdas varje bil genom nätverket? Och sen vill man ju också veta då vid vilka tider befinner sig fordon och personer i olika delar av nätverket. Och speciellt när kommer de hem till de olika brukarna? När kan man förvänta sig då att de kommer att göra sin uppdrag? Och målfunktionen är att minimala den totala körsträckan. Det blir en linjär blandad heltalsmodell. Och så försökte man lösa det med Ciplex. Och det gick inte bra. Ciplex är en dyr och väldigt bra lösare. Men ibland så är det inte bra att försöka lösa ett problem bara pang på så här. Så därför använder man en heuristik istället. Så först så skapar man rutter för vårdarna och då tar man inte hänsyn till samåkning. Och sen så använder man de här rutterna för att försöka ordna samåkning.
Och om det inte blir någon bra samåkning så skapar man nya rutter och försöker på nytt ordna samåkning. Och man kör här en enkel insättningsheuristik och de garanterar inte någonting. De garanterar inte optimalitet och det är inte ens säkert att man hittar en tillåten lösning. Och resultaten här visar då att man borde kunna minska körsträckan med cirka 10% med dagens ruttplanering. Så det här är ju bra, lovande. Sen så tog man de lösningar som de här heuristikerna hittat och försökte använda det för att lösa hela exakt med Cplex. Och problemet är inte speciellt stort, det är bara 2600 binära variabler, 165 kontinuerliga och 15 000 bimikor. Vilket inte alls stort om man jämför med de som jag pratade om tidigare till exempel. Men Cplex körde Cplex i flera dygn, men Cplex kunde inte rapportera om den här lösningen kunde förbättras eller inte. Så ibland är det helt enkelt så att en sån här blandad heltalslösare som Cplex eller GPK eller någon annan är inte rätt sätt att lösa ett problem, utan man måste använda strukturen istället. Sen är det så här. Här har vi ett antal publikationer från KTH, Högskolan i Borås, två stycken, Lunds tekniska högskola, Lunds universitet och SLU, som alla nämner optimering och sen miljö i titlarna. Optimering. Allihopa säger det. Faktum är, jag läste igenom det här, ingen använder riktig optimering. Ingen använder matematisk optimering. Ingen använder det som vi kallar optimering, där man formulerar en matematisk optimeringsmodell och löser den. Ingen av dem gör det. Och det här tycker jag är förskräckligt som optimerare, att man använder det här ordet på ett felaktigt sätt. Så vad ni ska tänka på i framtiden är att ni ska använda optimering på korrekt sätt. Ni ska ha en modell och ni ska lösa den modellen, och då har ni optimerat. Och gör det väldigt gärna för miljöns skull.